Så jättetrevligt att få vara med er igen. Vi talade ju igår lite om adventisterna och hälsobudskapet och covid-19, vad vi kunde lära oss från spanska sjukan. Jag tror det var inspelad, så den kommer släppas om några veckor om man vill gå tillbaka och kika på den. Det är en spännande tid vi lever i med många unika möjligheter. Jag tror vi är mer relevanta nu än vi någonsin har varit. Idag så ska vi gå lite längre tillbaka än 1915. Vi ska kolla på hälsobudskapets historia. Om ni någonsin har varit i en adventkyrka eller umgåtts med adventister, så märker man att det nämns hälsa i olika aspekter. Och det här har faktiskt varit en grundpelare i adventisternas budskap sedan starten egentligen på 1800-talet. Men jag ska gå ännu längre tillbaks och kolla på vad Bibeln har att säga och hur det har lett in i och uppdaterats genom Guds rörelser genom tiden. Först vill jag berätta en berättelse. Jag läste om en hund nyligen som plötsligt blev väldigt sjuk. Och ägarna, de kunde inte lista ut vad som hade hänt, så de tog in till veterinären och de visste inte heller. Gjorde olika tester och sa, vi vet inte vad det är som är problemet. Så de tänkte skicka hem hunden. Men precis innan de skickade hem den så sa de, vi gör en röntgen. Vi tar en röntgenbild. Och vad de såg var att den här hunden hade då satt i sig 27 par strumpor. Och det var ju det som hade orsakat problemet helt enkelt. Jag tycker det är en spännande illustration. Georg pratade lite om att vi blir vad vi konsumerar. Och så är det ju. Hälsobudskapet i grund och botten bottnar i att Gud bryr sig om vad vi tar in genom ögonen, öronen och munnen. Och vi blir vad vi konsumerar helt enkelt. Innan jag pratar om går tillbaka till Moses och långt tillbaka, så vill jag berätta lite kort om mig själv för er som inte känner mig. Jag heter Christian Karlsson och växte upp i Tryggeboda. Jag är faktiskt där just nu utanför Örebro. Och mina föräldrar ville att vi skulle ha en sån här idyllisk uppväxt. Vi var tre bröder, vi bodde naturnära, vi var vegetarianer eller veganer när vi växte upp. Med kristna värderingar. Och jag kommer ihåg att vi kände oss väldigt annorlunda från kompisar och grannar på den tiden. Men jag kände inte som det var någon... Ja, det var en utmaning att vara vegetarian och att äta som vi åt på den tiden. Skolan vägrade laga vegetarisk mat, kommer jag ihåg. De sa att det bara är anorektiska tjejer och hippies som är veganer och vegetarianer. Det är skadligt för barnen, fick man höra. Det här var på 90-talet då. Jag och mina bröder, vi kom också i puberteten lite senare än våra andra köttätande kompisar. Det är faktiskt väldigt spännande att man ser att frukt och grönt har faktiskt en föryngrande effekt. Om man jämför pubertetsåldern på kvinnor på 1890-talet, när man åt mycket mer mindre processerat och mer organiskt naturnära mat, så var pubertetsåldern 16,6 år och idag har den sjunkit nästan 6 år. Så det är associerat med många problem då. Tidig pubertet är associerat med diabetes, kardiovaskulära sjukdomar, andra hälsoproblem bland män och kvinnor. Det här visste ju inte vi någonting om när vi växte upp. Men vi var ändå väldigt tacksamma för den livsstilen vi hade, även om vi var annorlunda. Jag växte upp med ett levande mirakel i vår egen familj, min morfar. Ole Christian Bjerkan. Och det är där jag får mitt namn ifrån också. Jag heter ju Christian och han heter Ole Christian. Han diagnostiserades med diabetes typ 1. Nu vet när bukspottkörteln slutar producera insulin. Och det här var på 1950-talet i Norge. Så jag hade norsk mamma, norsk. Och då visste man inte hur man behandlade diabetes. Det skulle fortfarande ta 20-30 år innan det fanns kommersiellt insulin att få tag i. Så han var nygift med min mormor då. Och de gav honom 10 år att leva. Hans storebror dog faktiskt i diabetes. Så det gick i familjen där. Sockersjukan kallar man den på den tiden. Man trodde att... Man förstod inte sjukdomen väldigt mycket. Man trodde att det hade med avsaknad av socker. Så man stoppade dem fulla med fet och söt mat. För att hålla de här sockernivåerna höga. Så diabetiker levde inte så länge på den tiden. Både mormor och morfar var ju adventister. Den
religiösa folkgrupp som lever längst i världen faktiskt. Blåzonerna kan man ju googla på, där adventisterna ofta nämnda. Men de levde inte riktigt efter hälsobudskapet. De jobbade mycket och åt en väldigt normal norsk kost som var ofta rik på mejeriprodukter och animaliska produkter. Men mormor hon sa, okej, morfar har 10 år att leva, vi testar. Hon hade läst någonstans att om man följde den här adventistdieten så kunde man klara diabetes längre. Så de la om kosten helt. Hon läste också om ursprungsdieten i Moseböckerna. Alla fröbärande örter på hela jorden och träd med frukt som har frö, det ska ni ha till föda. Hon sa, men vi testar. Och de gjorde stora förändringar, det var väldigt tufft i början. Det resulterade i att min morfar levde 55 år med sin sjukdom. Skulle leva 10 år. Han dog i hög ålder. Han blev omsagd att aldrig åka längre än 2 timmar från ett sjukhus. Men han spenderade de flesta av de åren i utvecklingsländer. Grundade skolor i Afrika och Mellanöstern. Min egen mamma föddes faktiskt 10 år efter han diagnostiserades. Samma år som morfar skulle ha dött då. Så han var ett levande medicinskt mirakel på den tiden. Och jag kommer ihåg när de bodde, eller jag kommer inte ihåg, men mamma berättade när de bodde på Newbold. Så i England så kom forskare och ville göra tester på morfar. Och tyckte det var så fascinerande att man kunde leva så länge med diabetes på den tiden. Så för mig växte jag upp liksom med någon slags mirakel och kraften i hälsobudskapet. Jag gillar historia och hälsa är något man undersökt i tusentals år. Med alla möjliga nya rön och teorier hela tiden. Det har funnits olika teorier fram och tillbaka. Vad som är hälsosamt, vad som är bra. Jag tänkte vi skulle kolla vad Bibeln har att säga om det. Och vad adventisterna har att säga om det. Så här är en djupdykning på det ämnet då. Först ska jag ge en disclaimer att även om adventisternas budskap som de fick på 1800-talet är ganska solid om man kollar evidensen idag, så har vi också vissa institutioner dragits med i hypen av och till. Och vi har haft fel också, adventistinstitutioner. Ett exempel, ni vet alla om Tjernobylolyckan säkert. Alla som känner till Tjernobylolyckan de vet faran i radioaktivitet. Och när Marie Curie, alltså Nobelpristagaren på 1900-talet, upptäckte radioaktiva ämnen, då trodde man faktiskt att det var ett mirakelämne. Och det kunde bota cancer och allt möjligt. Men det blev så populärt med radon och radioaktivitet att folk började bada i radonbad. Här ser ni radonbad och behandling på 1911-talet. Man drack radioaktivt vatten, man borstade tänderna med radioaktiv tandkräm. Ja, du kunde till och med köpa radioaktiva kondomer. Tycker jag är lite intressant. Och bindor. Adventisterna hade ju förespråkat hälsobudskapet i många år och var långt före sin tid, men även vi råkade svepas med i det här hypen då. Och för er som har hört om Nyhittans badanstalt, det var ett av våra hälsocenter på 1913 här. Där står det faktiskt att man hade radioaktiv järnkälla som man kunde bada i då. Och det var liksom en bra grej då. Så vi är inte helt immuna från att ha fel också. Men jag vill hoppa längre tillbaks. Och gå tillbaks till medicinhistoria. Det här tycker jag är väldigt fascinerande. Och det kommer bli en spännande historisk resa. Hälsobudskapet är ju lika gammalt som mänsklig civilisation. Babylonsk medicin och Hammurabis kodex är väl den först dokumenterade medicinska tidskriften i världen egentligen. Som pratar om olika behandlingar av sjukdomar och så vidare. Babylonsk medicin, den var byggd på teologi i stort sett. Gudarna avgjorde människornas öde. Det fanns mycket magi och övertro och det var prästerna som behandlade sjukdom. Så sjukdom liksom kom från demoner och arga gudar eller mat som var förhäxat mycket på den tiden. Babylonsk medicin bestod mest av salvor och vätskor mot olika sjukdomar. Det använde ingredienser som frön och rötter och träslag. Människor och djuravföring och olika vätskor. De kunde blanda ut det här i då, som mjölk, vin och även mänsklig urin. Bland annat tycker jag är intressant att deras behandling där för skallighet
om det är någon som lider av denna allvarliga sjukdom. Det står att man ska smeta en salva av malda rötter, mjölk, salpetersyra och människo- eller djuravföring på huvudet. Och det skulle få håret att växa ut då. Och hade man njursten då skulle man behandla det genom att man förde in ett kopparrör i urinvägen och blåste in en sörja av tamariskfrö, myrra, vin och mald hundtunga. Mm. Där har ni en behandling som de gjorde på ungefär 4000 år sedan. Egyptierna var det nästa stora medicinska meckat kan man säga i världen, i den gamla världen. De var lite bättre, de hade en del medicinska praxis som faktiskt funkade ganska bra. De hämtade dock mycket av sin vishet från babylonierna och de regionerna där. Och egyptierna blev kända som kanske ledarna. Det var Oxford University på den tiden. De bästa inom just hälso- och medicin. De var bra i mycket och ganska off i många saker. Den äldsta medicinska tidskriften som man har från egyptiernas, det var Ebers papyrusen. Jag har sett den här i Luxor själv. Jag är väldigt intresserad av arkeologi och sånt också. Så den innehåller ungefär 800 olika behandlingar för olika sjukdomar. Så den här skrevs runt 1500-talet, alltså 3500 år sedan ungefär. Och vi ska kolla på några av behandlingarna som de gjorde. Bland annat så om du hade en flisa i fingret, då skulle man, då står det här i Hammurabis kodex hur man behandlar det här. En ganska enkel omslag, grötomslag som man skulle göra. Man skulle fånga en mal, en flygande insekt. Man skulle koka den och dränera oljan. Ta blodet av en mask, koka och krossa den i olja, blanda med avföring av en åsna och färsk mjölk. Då skulle man göra ett grötomslag och en gegga av det här då. Och applicera det på öppningen och så skulle flisan då komma ut. Problemet är att avföring har mycket tetanusbakterier så många dog faktiskt i flisor. Så det här var ju väldigt tråkigt. Om du vaknade med ögoninflammation då skulle du hälla urin av en oskuld flicka i ögat och det skulle bota din ögoninflammation då. Det menade egyptierna. Vid hudsjukdomar så kunde du ta griständer, katt- och hundavföring, olja och bär och blanda det till en gröt och gnugga det på sjukdomen. Vid diabetes eller frekvent urineringsproblem som de kallade det. Då skulle man ta söt öl och blanda med olivolja och sen skulle man hälla det ner i urinröret genom ett kopparrör. De kallade ju diabetes för söturinsjukdomen för att kroppen försökte göra sig av med för mycket socker i blodet, tänkte jag. Det var inte helt fel faktiskt, men ja, det var en intressant behandlingsmetod. Så Ebers papyrusen hade ganska mycket felaktigheter. Den hade en del bra saker också, hur man skulle sätta brutna ben och sådana saker. Sen kom då israelitisk medicin, eller biblisk medicin kanske man ska kalla den. Och det här uppstår egentligen nu uttåget ur Egypten. Så Moseböckerna i Bibeln de skrivs helt annorlunda i sin behandling av sjukdomar från alla omkringliggande nationerna. Och kom ihåg på den här tiden så gick man till egyptierna om man ville veta hur man skulle behandla sjukdomar. För de var ledare i medicin. De hade gudar associerade med medicin. De hade långa rullar och skrifter om olika behandlingar. Och här kommer en liten nation, israeliterna, slavnation, inga universitet, ingenting, helt oupplysta. Och de har en kunskap som är millennium före sin tid. Jag menar, Moses, han blev ju undervisad i egyptiernas hela visdom och han var mäktig i ord och gärningar. Han var ju skolad i Egypten så han hade ju pluggat Ebers papyrusen förmodligen. Han visste om deras hälsobudskap kan man säga. Men ändå så undviker han alla de här dumheterna som egyptierna trodde på. Jag ska gå igenom några av de sakerna. Bland annat var de långt i förkant om man kollar på bakteriologi, kunskapen om bakterier. Hur man skulle hantera de döda. Det är en av de områdena israeliterna var väldigt annorlunda mot de andra nationerna. Om man rörde vid döda kroppar, då drog man på sig något som kallades orenhet.
om man var oren under en längre period. Och så ska man tvätta sig, sina kläder och sig själv. Och det här är otroligt fascinerande, liksom, hur Gud beskriver till ett folk som aldrig har sett några bakterier, eller det skulle ta tusentals år innan man visste vad bakterier var, hur man behandlar bakterier helt enkelt. Och smittsamma virus och så vidare. Så egyptierna däremot, den ledande nationen på den tiden i folkhälsan, de ville ha de döda nära sig. De hade ett rum avsett i sina hus. När någon dog, då skulle man behålla den döde så att anden bevarades i nära familjen och så vidare, och kunde i upp till 4 dagar. Och där låg de då och inväntade mumifiering, och de rörde de döda, och liksom, det var väldigt mycket kontakt med de döda. De, helt annat tänk än israeliterna. Man förstod inte värdet av de här lagarna egentligen förrän många tusentals år senare. En man som hette Ignaz Semmelweis, som jobbade på universitetssjukhuset i Wien, Österrike. De hade väldigt hög procent barnsängsfeber. Många kvinnor dog efter de hade fött barn. Och han, Ignaz, han observerade att läkarna som förlossade kvinnorna, de gick från bårhuset, där man behandlade döda kroppar, direkt till förlossningsavdelning. Så han sa, men vi sätter en tvättstation emellan. Du måste tvätta händerna innan du förlossar barnen då. Han fick mycket kritik och faktiskt kritiserade fram till sin död. Och hade ett bittert liv efter den här. Men man såg faktiskt en väldigt signifikant reduktion av barnsängsfebern. Ner till under 1%. Så det här med att röra en död människa eller något dött och tvätta sig emellan innan man interagerade med mänskligheten igen. Det var Bibeln där ungefär 3400 år före Ignaz Semmelweis då. Moseböckerna fortsätter om bakteriologi, att om ett djur har dött i vatten, då skulle man inte dricka utav det och så vidare. Och det här är ju konstigt, för de bodde ute i öknen, och jag menar en liten ödla som har dött i en, det fanns inte mycket vatten att dricka. Men det skulle anses vara orent. Man fick inte röra det på israeliternas tid. Förståelsen av och hantering av rent vatten, det var 1900-talets stora genomslag i kampen mot kolera, tyfoidfeber, bilharzia och många andra sjukdomar som spreds genom förorenat vatten. Även avfallshantering, så långt före även Europas medeltiden, där de bara slängde avföring ut på gatorna i städerna och så vidare. På Bibelns tid så hade de avfallshantering väldigt strikt. Du ska ha en plats utanför lägret dit du kan gå avsides. Med dina redskap ska du ha en pinne. När du vill sätta dig där ute ska du med den gräva en grop och täcka över din avföring. Tänk att Bibeln skriver om bajshantering. Och räddade så många liv där. Ett känt exempel där man verkligen ser hur viktigt det här var. Det här är som sagt 3000-4000 år senare. Då boerkriget, det sydafrikanska boerkriget. Där säger man att dubbelt så många dog av dysenteri, diarré och tyfoid än av alla vapen som användes under det kriget. För att de inte hade en tydlig avloppshantering. Det här är också sant under första och andra världskriget. Hade man väldigt dålig avloppshantering och skördade många liv. Karantän, något som är högst aktuellt idag. Många länder befinner sig i lockdowns och karantän av covid-sjuka. Bibeln tusentals år före sin tid. Man skulle föra bort i läget spetälska, de som bar på smittsamma sjukdomar helt enkelt. Även de som varit orena genom en död kropp. De som angripen spetälska skulle gå med sönderrivna kläder och ropa oren så länge han angripen av spetälska är de orena. Och de skulle vara avskilda utanför lägret. Om det här hade praktiserats under corona, då hade vi första fallen när man började upptäcka det, karantänade dem. Då hade vi inte haft den masspandemin vi har idag. Eller den värsta döden, svarta döden, digerdöden, värsta farsoten som har drabbat människan i historien. Nästan 40% av Europas befolkning som strök med av svarta döden, digerdöden på 1300-talet. Det var just via karantän som man botade den här sjukdomen till slut. Eller
Man fasade ut den. Man satte skeppen i karantän när de kom in. De fick inte gå in i städerna. Man fick inte kyssa farväl eller krama farväl till så fort symptomen uppstod. Var det bara karantän på dem. En ett superintressant område är just israeliterna och diet. Nu säger vissa att ja, men israeliterna åt ju kött och allt möjligt, men originaldieten var faktiskt en strikt växtbaserad kost bestående av en multikomplex kolhydrat, en fröliknande, brödliknande ämne som kallades manna. Och psalmisten, han går så långt att han tyder att det här var änglarna äter. Jag vet inte om de äter det i himlen, men de är nog inga köttätare i alla fall. Det står att Israels barn åt manna i 40 år. Säd från himlen gav han dem. Änglabröd fick människor äta. Och Ellen White, hon kommenterar på detta. Det här är en av våra kyrkas grundare också. Hon säger, när Gud ledde Israels barn ur Egypten var hans avsikt att upprätta dem i Kanaans land som ett heligt, hälsosamt och lyckligt folk. Han avlägsnade animalisk föda från dem i stor utsträckning. Han lät dem äta kött en gång, strax innan de kom till Sinai. Men det var endast under en dag. Gud kunde ha gett kött lika lätt som manna. Intressant, eller hur? Men av hänsyn till folkets begränsades dess tillgång. Det var Guds syfte att förse dem med mat som var bättre anpassad till deras behov än en feberinducerande kost som många av dem varit vana vid i Egypten. Den perverterade aptiten skulle bringas till ett mer hälsosamt tillstånd, att de skulle kunna njuta av maten som ursprungligen gavs till människan. Jordens gröda som Gud gav till Adam och Eva i lustgården. Om israeliterna hade varit villiga att förneka sin aptit och lyda hans restriktioner, då hade sjukdom varit okänt ibland dem. Men israeliterna ville ju inte äta manna. De sa, vi är trötta på det här manna. Och de sa, om vi ändå hade fått dö i Egypten där vi satt vid våra köttgrytor. Ja, då sände Gud vacklar som övertäckte läget. Gud ville inte ge det här till dem. Han visste vad som är bäst för dem, hälsomässigt. Men de sa, vi vill ha detta. Så då sa han, okej, ni ska få det och ni ska få äta tills det kommer ur näsarna på er. Och många som åt under de dagarna frossade så mycket att de faktiskt dog. Så Gud lät dem följa en livsstil som inte var bra för dem. För att de ville det. Gud är ju en förstående fader. Han säger, okej, vi får mötas halvvägs. Han sa, om ni ska äta kött, säg till Israels barn, det här är de djur som ni får äta. Låt oss i alla fall göra en skillnad på rena och orena djur. Om ni ska äta det. Men det är inte min originalplan. Och här kommer listan. Liksom. Och det läser vi om i 3 Mosebok 11 och i 5 Mosebok 14. Men Gud var väldigt tydlig att fettet på djuren, det tillhör Herren. Det här ska vara en evig stadga. Inget fett och inget blod ska ni förtära. Vi vet idag att det är speciellt i djurens fett. Man finner det mättade fettet, de högsta kolesterolhalterna. Det är där det lagras mycket toxiner och gifter. Och i de omkringliggande nationerna då ansågs just fettet vara den bästa delen av djuret. Man slogs om det. Men israeliterna fick inte äta, de skulle bränna upp det istället. De undvek därför många av de livsstilssjukdomar som plågade de andra nationerna. Det här är alltså tusentals år innan någon förstod åder för kalkning, kolesterol, mättat fett. Jag tycker det är så fascinerande. Eller trikosiner som ofta finns i svin. Israeliterna hade sen efter anpassning då, en västerländsk medelhavsdiet egentligen. Det bestod huvudsakligen av spannmål, baljväxter, grönsaker, torkade frukter som fikon och dadlar. Men de åt också vissa rena djur såklart. Och det gjorde Jesus också, absolut. Men Gud sa det att, okej, om du hör Herren, din Guds röst. Och det här var innan, precis när de kom ut ur Egypten. Så om ni följer mina föreskrifter, och inte bara i diet, utan allt det andra. Jag kommer ge er en radda av hälsolagar. Om du hör Herren, din Guds röst, och lyssnar till hans bud och håller hans stadgar. Då ska jag inte lägga på dig någon av de sjukdomar som jag la på egyptierna. För jag är Herren, din läkare. Bibeln talar ofta i ett sätt som att Gud gör det som han tillåter. Många nationerna runt israeliterna, de led av olika livsstilssjukdomar som vi lider av idag. Hur vet vi det? Jo, vi har mumierna från egyptierna. Tiotusentals mumier. Den här mannen heter Harold Rosley David
vid Manchester University. Han har gjort autopsier och CT scans på över 10 000 mumier. Och det här är vad de dog av. Tuberkulos, det är smittsamt, åderförkalkning, en livsstilssjukdom, många dör av idag, diabetes, artriter, kardiovaskulära sjukdomar, cancer, bilharzia, smittkoppor. Man tror att Moses adoptivmamma, vad heter hon? Hatshepsut, förmodligen dog av cancer, bröstcancer. Man har hennes mumie i alla fall. Hon är grovt överviktig och dog i cancer. Så vi ser att hälsobudskapet utvecklas genom människans historia. Vi har det originella budskapet som gavs till Adam och Eva. Men sen blir det borttappat i historien. Babylonerna börjar praktisera en viss hälsa. Egyptierna. Och sen får israeliterna ett mycket mer raffinerat budskap. Sen har vi grekisk medicin. Det är väl den stora medicinepoken man bör nämna. Där har vi Hippokrates och andra etablerade grekiska lärare som är då anfäder till dagens medicinska praxis. Och grekerna var unika att de använde sig av en vetenskaplig process. Inte bara gudarna säger si eller så. Och de testade liksom observationer, test, omrevidering. Och Hippokrates, han var en framstående figur som under den här tiden och levde under samma tid som Sokrates. Och han sa bland annat, låt mat vara din medicin och medicin din mat. De hade ändå många problem med sin medicinpraxis och sin förståelse av människan. För människan trodde de bestod av fyra olika element. Blod, slem, gul och svart galla. Det var vad en människa utgjorde då. Och mycket av deras praxis handlade om att balansera de här. Så om du hade en sjukdom, då hade du för mycket blod. Då dränerade man blodet. Hade du kanske en annan sjukdom, då hade du för mycket slem i kroppen. Då dränerade man det. Så mycket handlade om att dränera folk. Det är därför man använde blodiglar och alla möjliga så här åderlåtningar och sånt. Kinesisk och indisk medicin är väldigt intressant. De tolkade dock att människan bestod av fem element. Man skulle balansera de fem elementen. Och de lånade mycket då från grekerna. Sen har vi också islamisk och persisk medicin. De är kanske de mest framstående och de var absolut de bästa läkarna under medeltiden och fram till 500 efter Kristus och runt upp till 1500-talet kanske. De sa Mohammed bland annat, som är en av islams förespråk eller ledare, profeten i islam, han ska ha sagt att magen är sjukhuset och avhållsamhet är den viktigaste medicinen. Orsaken till varje sjukdom är en dålig magsmältning. Ja, jag vet inte om det är helt rätt, men de hade väldigt passion bland annat, menade sig att de kunde bota digeröden bland annat. Ingen annan kunde göra. Sen har vi då medeltiden och klassisk medicin. Kunskapen om hälsoreform från Bibeln är stor del förlorad i västvärlden. Man lever i smutsiga städer och du ser de häller avföring ut på gatorna och sjukdom frodas överallt. Och, ja, man visste inte vad man höll på med mycket. Det var ofta slaktare som var läkare. De slaktade djuren och så kunde de ta hand om människor också. Och det är först efter reformationen egentligen. Jag såg i en Luther-filmen igår vad det gjorde till fritt tänkande. Så det är efter reformationen, då börjar medicin återupptäckas. Och de flesta medicinska genombrotten sker från 1700 och framåt. Så även in på 1800-talet så har man en väldigt dålig kunskap om hälsa. Ett exempel på det är George Washington, USAs första president. Han fick en förkylning när han gick i regnet. Han fick ont i halsen, feber, frossa, svettning. Ja, sov lite, sen mår det bra. Men hans läkare, ignoranta som de var, de gjorde åderlåtning och tog först bort 370 ml blod. Du ser, de försöker balansera de här fyra elementen som grekerna tänkte på. Ja, på morgonen åderlät de honom två gånger till. Nu har han inget blod kvar snart. Och gav honom ett laxerande medel. Ja, de försöker få ut, du ser, de här olika grejerna ur honom. De applicerade laxerande medel och blåser på nacken och gav honom ett lavemang. Men han blev inte bättre. Surprise, surprise.
Dagen efter så dör presidenten. De dränerar honom igen. Och han säger på kvällen, lämna mig att dö i fred. Tidningarna så stod det dagen efter att det var Guds försyn att låta presidenten dö. Han dog trots den bästa medicinska hjälp tillgänglig. Det här är på tidigt, vi ser 1799. I denna rörelse, tidigt 1800-tal, när folkhälsan är riktigt dålig. 26,5% dog under de första 7 åren av livet. Ungefär 50% av befolkningen dog innan 30 års ålder. Det var ofta smittsamma sjukdomar, hög risk att dö på sjukhuset framförallt. Hälften dog av lungsjukdomar, tuberkulos, lunginflammation, 16% från tyfus, alltså bakteriella infektioner och så vidare. Så livsstilssjukdomar började också ta över mot slutet av 1800-talet. Men under den här tiden så ser vi då en slags motrörelse. Det börjar dyka upp små rön här och där. Och en av de tidiga pionjärerna, ungefär samtidigt som adventiströrelsen, en man som heter Sylvester Graham. Han var pastor i Connecticut och han menar att vi måste gå tillbaka till Bibelns hälsobudskap. Han läste bland annat, han var doktor i första Mosebok och predikade väldigt ofta runt det. Och han sa, den här texten är väldigt viktig, just att människan åt en växtbaserad diet. Han hade själv mycket sjukdomar. Som 30-åring, som ung så hade han tuberkulos och han var konstant svag och sjuklig. Och efter att ha studerat då Moseböckerna grundläggande så ändrade han sin kost och sin livsstil. Han provade det här under en period och mådde mycket bättre. Han skapade sen också bland annat den här produkten, grahamsmjöl, som ni kanske har hört om. Det är en av sakerna som kommer från Sylvester Graham och hälsoreformationen där som var ungefär samtida som adventisterna. För under den här, det hände mycket på 1800-talet. Adventiströrelsen och nykterhetsrörelsen. Bland annat så får Ellen White, en av våra kyrkans grundare, ett budskap om att tobak är ett långsamt och bedrägligt gift. Och alkohol fördärvar sinnet och drar ner oss på djurens nivå. Det här var ju väldigt kontroversiellt på den tiden. För till och med in på tidigt 1900-tal så gjordes det mycket reklam om hur bra det var att röka. Bland annat var väldigt bra för lungorna och så vidare. Här står det, more doctors smoke camel than any other cigarette. Här kunde man läsa att läkare förespråkade fram till 1950-talet till och med. Om man skulle röka för hälsan. Då vet jag att det är dumheter då. Det här tycker jag är så bra. En reklam också. Chesterfield cigarettes är så rena som vattnet som du dricker. det är det värsta jag läste. Men Ellen White och hennes syner då, om hälsobudskapet, hon var en köttätare, älskade flest själv. Hon fick ändra på sin livsstil och många adventister gjorde det också. De var långt före sin tid då. Första studien på rökning släpps först på Loma Linda på 1950-talet. Den leds av en grupp adventister. Där ser man just att 90% mindre risk för bröstcancer eller för lungcancer om de som inte rök. De som inte rökte tobak. Hon sa det här på senare 1800-talet. Så sa hon att sädesslag, frukt, nötter, baljväxter och grönsaker utgör den diet som valts av vår skapare. De här livsmedlen, tillagade så enkelt och naturligt som möjligt, är de mest hälsosamma och näringsrika. Det finns mycket forskning som backar upp det här som vi inte hinner gå in på. Hon sa bland annat att kött utgör huvudartikeln av mat på bordet hos många familjer. Detta äts regelbundet tills deras blod blir fyllda med cancer och tumörer. Det här på 1800-talet. Man visste knappt vad cancer var. Och hon menade att det fanns en association mellan kött och cancer. Det var inte förrän 2015 som Världshälsoorganisationen, alltså där är 120 år efter det Ellen White skriver, så klassificerar man då rött kött och processerat kött som en klass 1 och klass 2 cancerframkallande ämne. För mig som adventist så tycker jag det här fantastiskt spännande. Man konkluderar då några år senare att en tredjedel av alla dödsfall kunde förebyggas om vi slutade äta kött. Ellen White sa andra saker också som folk skrattade åt och inte förstod. Hon sa att perfekt hälsa beror på perfekt cirkulation. Den främsta, om inte den enda anledningen till att många blir sjuka, är att blodet inte får cirkulera fritt och förändringarna i vitalvätskan som är nödvändiga för liv och hälsa inte äger rum. Hon sa det här på en tid när man hade
strama korsetter och folk fick inte motionera och när de var sjuka och så vidare. Nu på sistone så har man ju sett att hälsosam cirkulation, det är nyckeln till ett längre liv. Och det är ganska logiskt. Om ditt hjärta pumpar bra, då kommer alla autoimmuna, eller så här, då kommer alla dina vita blodkroppar ut och kan bekämpa olika sjukdomar och så vidare och så vidare. Du läker, alltså blodet är ju en läkande substans. Så man har sett, även där stämmer också. Och mycket av de här sakerna är det som har fått att adventister lever i USA ungefär 10 år längre än vanliga amerikaner. Vi ser idag, och speciellt efter covid, så kommer vi se en otrolig reformation och ett intresse i hälsa. En efterfrågan som är helt omättad. Och vi ser att det börjar explodera. Vi har aldrig haft så många ansökningar till VegChef, vår växtbaserade kockutbildning, som nu. Folk börjar inse att det inte är hållbart. Ellen White skrev också, och det här borde jag ta med här också, hon skrev att det kommer en tid då det inte är säkert att äta animaliska produkter längre. De flesta av de här masspandemierna vi ser, och svininfluensan, fågelinfluensan, covid-19, vart kommer de ifrån? De kommer ju från djuruppfödning, eller hur? Och animalier. Vi ser en explosion till och med i Kina, som är liksom köttmäcka i världen i många år. Alla vill äta kött. Nu ser vi att deras aptit för kött svalnar och veganrevolution börjar ta rot. Vår egen elev, Enlin heter han, han gick på VegChef för 2 år sedan. Han leder nu en av Shanghais topp 3 veganska restauranger i huvudstaden där borta, i Beijing, inte Shanghai. Så vi ser en rörelse på väg tillbaks till människans originalplan i Eden. Samtidigt så är den moraliska rörelsen förmodligen på väg i det andra hållet. Så vi får se vart det tar vägen. Men jag tror att cirkeln kommer att bli sluten innan Jesu återkomst. Just för att människor ska ha ett tydligt, ett fritt, ett klart sinne. De ska inte vara helt... Människor ska ha möjligheten att vara hälsosamma så att de kan välja mellan gott och ont. För Uppenbarelseboken talar om en tid där alla människor är antingen på ena sidan eller på andra sidan. Och jag tror att den här hälsoreformationen som sker nu, att Gud även hjälper den. För att människor ska ha en möjlighet att kunna välja mellan gott och ont i den unika tid som jag tror vi går in i just nu. Så för mig som historiker, teolog, folkhälsovetare, så tycker jag att hälsobudskapet i Bibeln är otroligt tungt argument för Bibelns trovärdighet. Om ni har skeptiker, om ni har vänner som inte tror på Bibeln eller dess budskap, så är för mig hälsobudskapet ett väldigt tungt argument. Tusentals år före sin tid så talade den om saker som ingen annan nation visste om på den tiden. Och för mig så är liksom hälsobudskapet väldigt starkt apologetiskt argument, förutom profetior, historik, arkeologi och andra saker som också bekräftar Bibeln. Och med det så vill jag avsluta med en kort bön. Himmelske far, vi tackar dig för det budskap som du har gett mänskligheten när vi behövt. De mörka tiderna, egyptierna visste inte hur man skulle behandla sjukdom, så gav du ett hälsobudskap. När 1800-talet människor levde i en otroligt mörker, då gav du också ett hälsobudskap. Och jag tror att det budskapet är relevant idag. Vi kommer också få nytt ljus. Du fortsätter leda oss. Och snart så kommer du tillbaks. Och vi ber att vi ska förbereda våra hjärnor, våra kroppar, för att kunna ta emot dig och ha vara ett heligt, hälsosamt och lyckligt folk. För det är det du vill. Du vill att vi ska må bra. Det är därför du bryr dig om detta. Inte för att slå folk på fingrarna för vad de äter eller så, utan för att du vill vårt bästa. Vi tackar dig och vi prisar dig i Jesu namn. Amen.